Stora Vika ligger vackert i Sorunda på södra Södertörn. Sorunda är en kommundel i Nynäshamns kommun. Samhället Stora Vika planerades mycket omsorgsfullt. Kalkbrytningen började 1949 och fabriken var då en av världens största och modernaste. Kapaciteten var på cirka 1200 ton cement per dygn. Under 1970-talet började den stora cementfabriken bli dyr i drift. Cementen tillverkades enligt den så kallade våtmetoden, vilken var mycket energikrävande. Konkurrensen från bland annat polsk betongindustri gjorde att anläggningen i Stora Vika blev olönsam. Vid årsskiftet 1980-81 upphörde cementtillverkningen. Kalkbrott, fabrik och hamn används numera till hantering av bulkgods såsom pellets, returflis, grus etc. Vi vill varsamt utveckla Stora Vika till det attraktiva samhället där alla vill växa upp, leva och bli gamla. Vi vill att skolan i Stora Vika öppnas igen. Vi vill att en fritidsgård öppnar i Stora Vika i samarbete med föreningslivet. Vi vill att äldre ska kunna bo kvar i Stora Vika. Därför vill vi bygga småskaliga trygghets- och äldreboenden i lokaler som ägs av kommunen. Vi vill se en hållbar lösning för vatten och avlopp. Vi vill också bygga ett småskaligt LSS-boende i lokaler som ägs av kommunen och som kompletteras med en daglig verksamhet. Vi vill se säkra busshållplatser och en busslinje mellan Stora Vika och Ösmo.